Ja Nu ska vi prata om en dold sjukdom men som väldigt många faktiskt lider av. Och kanske utan att berätta det för någon. De är skickliga Många människor på att dölja det. och Det är psoriasis. Men det blir allt vanligare att eh, kända personer... faktiskt, eh, Den här personen visade häromdagen eh, att hon har psoriasis. Så här ser Kim Kardashian ut när hon... Kardashian ut när hon visar psoriasis på sitt ben där. Och det är förmodligen någonting hon inte har gjort tidigare för många men har bestämt sig för att göra det. En annan person som är, har kommit hit för att berätta det är Elinor Välkommen hit. Tackar, tackar. Du är modell och bor nu numera i Barcelona för det är mm. väldigt bra när man har psoriasis och bor nära solen. Precis, solen och saltvatnet är det som är det bästa mm. läkemedlet liksom. Ingen människa kan ju ana att du bär på det här, som både i själen och på kroppen mm. får man säga, att det har varit för dig. Ja, verkligen. Nej, det är inget, alltså, man, som du säger, man blir bra på att dölja det. Mm. Jag vet ju att jag har mina prickar och inte, så jag vet att jag, jag lång långt och lång att det är ingen som ser. Nej. Du började när du var fyra år. Ja, jag fick min första när jag var fyra, men det tar ett tag att få diagnosen, så jag fick den när jag var sex ungefär. Mm. Mm. Och sen har det här varit så jobbigt för dig, för du har blivit retad, mobbad, fått byta skola. Ja, eh, alltså jag skulle säga, jag är inte alls för som har mobbat mig, men det har ju påverkat mig väldigt mycket. Mm. För det gjorde ju att jag eh, ville börja gömma mig själv, för att jag blev mobbad på grund av utstramningen. Och då tänkte jag att om ingen vet om dem så ska ingen mobba mig för dem. Och då är det egentligen att du är tvungen att visa upp dig när man är, ska ha gympa, när man var Ja, precis. Jag tog ju bort gympan, så jag hade ju ingen idrott. Aha. Nej. Och Det fick jag göra av psykiska skäl. för Det var för, för jobbigt. för mig. Mm. Och du hade byxor på sommaren... Och... Ja, alltså, man hittade sina lösningar. Så jag hade kommit på en att jag kan ha fem nylonstrumpbyxor på mig. Mm. Så ser det normalt ut, men för mig blir det jättevarmt. Hur mådde du inuti? Då? Oj. Ja, det kan man väl säga att det var väl inte alls bra. Nej. Alltså, det är ju påfrestande, speciellt i tonåren. För att då bryr man sig så mycket om vad alla mm. andra tycker och, och sådär. Mm. Så jag kände mig väldigt ensam och fick en liten depression där. Och du var med om att folk sa att du var äcklig när de såg dig när Ja, ja. ja. Eh, speciellt när jag var lite mindre. För att barn är inte jättebra ibland på att tänka på mm. att man kan svara andra när man säger något. Eh, men sen när jag kom upp på det då var det ingen som visste om det. Så var, mm. var det var ingen som sa något. Men du gjorde någonting som är... Du gick emot din värsta rädsla egentligen. Ja. För att Du var med om att bli plåtad, och då retuscherade de bort dina utslag. Mm. Och då såg du hur vacker du var, ja. och då sökte du till Top model. och Inför alla som tittade på programmet, och inte ens dina kompisar många av dem visste det här, Nej. så berättade du. Vi ska titta på det. Ja. Dina utslag som du har... Psoriasis. Ja, det är Psoriasis. Ja. Ja. Hur pass allvarligt är det? Det eller På hela kroppen, skulle jag säga. Ja, det är det, det, är det. Ja, Benen ja. och... Magen, och ryggen och armarna. Är du extra stressad för att du har psoriasis? Är det så här bara shit, alltså, det är kanske är det som ligger mig i fatet att jag inte kommer att gå vidare? Självklart, självklart. Alltså, modellen handlar ju om utseende. Samtidigt försöker jag tänka att jag är ändå här nu liksom. Jag tycker att det är väldigt coolt av dig att stå ja. här och ha en helt öppen konversation med oss tre här i juryn om din psoriasis. Det tycker jag är superbra. Jag bara att man ska visa vem man är och bara... Ni är vackra. Det finns så många, så många andra unga tjejer och killar därute, som också lider av det. Så... Jag vill vara en förebild. För dem, liksom. mm, och det är en fantastisk förebild. tycker jag. Det är jätte, jätte, Väldigt modig. Och snygg också. Ja. Jag är väldigt stolt över mig själv. Tack, snälla. Tack. Ja... ja. Man blir ju rörd. För att... Ja, jag själv blir också rörd. När jag ser det var det så stort att du vågar det. Ja. Ja, alltså för, för mig var det ju inte ens på världskartan att jag skulle göra någonting sånt här. Mm. Varför sökte du? hur vågade du det? Äh, oj, det var mer att jag hade gått till agenturer här i Sverige och de hade sagt att du måste bli av med dig innan du kan komma in. Så jag gav min ansökan toppmodell äh, nämnde inte så det sen. Mm. För att jag ville egentligen ta med mig och bara se om jag kunde bli antagen eller inte. Mm. Och på det sättet när jag var vänest, så kunde jag göra det och det bort utfrågning så ingen kunde se. Och mm. det gick ju. Det gick de gick ju, gillade då. mig då. Och sen, så har, sen dess har du haft mm. många uppdrag. Du jobbar ju som <kör> modell. Ja, mm. det har väl rullat på efter. Men jag tror nog att det handlar mycket om eh, min inställning till också. Ja. För så var jag väldigt blyg och man såg att alltså, den här sjukdomen påverkar mig jättemycket. Mm. Så jag hade ju inte eh, kanske kunnat ta mig framåt i modellen i till sånt mm. som jag var då. Men nu efter är jag ju så stark i mig själv och det ser ju de som jag jobbar med. Mm. Så alltså de bara, fan det där spelar ingen roll. Du, din historia är jättestark. Tycker jag. Men vi har också bjudit in Charlotta som är professor i dermatologi. Dermatologi är ju huden, läran om mm. huden. Och under tiden vi går bort till Stefan Brandt som också sitter där, och Charlotta så ska vi lägga ut lite bilder, så människor får se hur det såg ut. på dig. Mm. Och De här bilderna... som vi ser nu, Berätta, det är, är det här bra eller dåligt? För dig. det ser du som du eh, ut. Nej, men det där är väl en eh, hyfsat bra skulle jag nog säga. <laughs> det har sett värre vet än så. Ja, alltså det har varit mycket, mycket värre än det där. Det är ju en bild som visar någonting ja, helt annat. Den här bilden är väldigt känslig för mig. Jag ska faktiskt väl säga att den där hittade jag eh, för inte alls så länge sedan. Mm. Eh, för att den riktiga bilden på den där är redigerad och inte utslagen syns. Mm. Eh, och där kan man se på mina händer och alltihopa att eh, det var varit riktigt illa. Och där ser det ut när det har torkat mer. Ja, det, mm. där är liksom, eh... det man tänker på, sorry, alltså, så tänker psoriasis... Sådär. Sådär, ja. ja, precis. Så att det är ja, flagigt, liksom. Mm. Eh.